Tjena vänner! Idag tänkte jag prata lite kort om programmet Skillster. Jag nämnde det förut. Men en av mina vänner som är helt ointresserad av lastbil, men var snäll och tittar på min avsnitt, kommer den frågan häromdagen. Det där Skillster, vad är det du pratar om? Då tänkte jag, ja, men kanske fler som inte vet vad Skillster är. Och förenklat, Skillster är en simulator där du kan träna olika fordon. För min del var det lastbil och lastbil med släp. Men de har massor av olika. Det är allt ifrån moped till polisbilar, till ambulanser, till bussar, till bil med släp, grävmaskiner, hjullastare. Ja, de har säkert mer som inte jag känner till. Jag har bara erfarenhet av de två, lastbil och lastbil med släp. Så det är en jag kan säga idag och prata om idag. Ja, är Skillster värt det? Tänkte jag gå in på. Ska jag leta en körskola som har Skillster? Måste min körskola Skillster? Och sån frågor. Är du intresserad så fortsätt att titta. Jag lägger in kapitel så ni kan hoppa till den delen som ni är intresserade av som vanligt. Och är Skillster värt det? Ja, det är det. Är Skillster värt det för alla? Nej, absolut inte. Till all fordon? Tror jag inte. Nej. För en grundregel för om Skillster ska vara det eller inte är att du tar det seriöst. Många har väldigt svårt för det ser ut som ett dataspel, det är ingen riktig lastbil. Man har massa macho-idéer om att det inte är en riktig lastbil, jag kör bara riktig lastbil. Och den lastbilen ska vara manuellt växt. Ja, ni vet. Jag ska inte driva med min vänner, men det finns mycket fördomar om dataspel. Men det är inte ett dataspel, det är en simulator. Är den perfekt? Nej. Och vissa kommer inte förbi problematiken som finns med Skillster. Och sen vissa fysiskt blir illamående. Jag hade en tjej, hon vill spy när hon har kört en par minuter. Så då går det inte. För min del, när jag körde bara lastbilsdelen så var det... Ja, det var väl bra ett par timmar så där. Fick lite känsla och backningen var ganska bra. Hade jag klar mig utan det? Ja, utan tvekan. Det var inget app som jag behövde absolut för körkortet. Behövde jag ta in min lektion? Kanske. Kanske inte. Så det var ingen jättestor nytta för mig. Lastbil med släp. Hade jag klarat mig på de lektionerna jag gjorde utan Skillster? Inte en chans. Jag hade behövt ha 4-5 lektioner till om jag inte hade kört Skillster på lastbil med släp. När man kör framåt med lastbil med släp så är det fanns lite nytta. Korsningen, hur sent ska man svänga, hur långt ska man gå ut? Hur långt ska man hålla från vägen för att det inte ska gena? Rondellarna. På 70 väg, hur ska jag liksom lägga mig till höger och vänster för att inte ge in på bilar som är ute eller kör ner i diket. Det kanske jag sparar en lektion på, eller kanske två. Men det var backningen, Skillster var pang, kanon. Man kan sitta i lugn och ro, man kan titta på inspelningen och gå tillbaka och säga hur du gör för fel. Ja, och det är väldigt realistiskt backningen. Det får vara en simulator var imponerad av backningsdelen. Så ska du ta lastbil CE och de har Skillster, ta chansen. Har de inte CE, ja, då kommer man klara det ändå. Med ett par extra lektioner. Så jag ska väl inte jaga en körskola som just har Skillster. Om du inte vet med om att du har problem med backningen. Då ska jag göra det faktiskt. Är Skillster perfekt? Nej, inte på lång vägar. Det finns massor av problem med programmet. De har en begränsad utvecklingspeng. Och de har säkert begränsningar i sin kunskap om att utveckla programmet. Och efter... Ursäkta.
Och eftersom de bara riktar sig till professionella företag och körskolor, så en begränsad marknad och pengar de kan få in. Så jag har full förståelse att de inte kan fixa allt som man skulle vilja göra. Och sen den största delen, det ligger inte på själva skillset själva, utan det är att skolorna har en kompetensen att använda. Och de köper in den billigaste utrustningen och byter inte ut den. Och då har gammal utrustning. Så kommer till en körskola och de har skills där. Åh, nu är det jättebra. Och sen kommer fram så har de en gammal tv från 99. Datorn är 20 år gammal. Det laggar apa. Och det är gjort för att det ska vara billigt. Så du sitter där med en ratt som du spelar PlayStation. Du har inga blinkers, du har inga växlar. Du kanske sitter i ett rum där det störs över allt. Då är det bortkastade pengar. Vi hade en av de körskolorna jag var på, den sista där jag körde på släp, de hade en dator. Helt kaputt. Var bara bortkastade pengar och tid att köra på den överhuvudtaget. Och första, de hade sån här stor skärm. Och det är jättebra, det är jättebra. Det är skitbra, det är nytt och det kostar mycket pengar. Och det gjorde det säkert när det var nytt för 10 år sedan också. Men när du har bara en skärm, då kan du inte se vad som händer åt sidorna. Du måste använda växelpaddlarna, så byter hela skärmen. Och det blir ingen realistisk situation. Så skolan ska ha 3 skärmars uppsättning, en ny dator, schysst ratt, schyssta pedaler och helst tillbehöret att blinkers bak för att det ska få en känsla. Mer nackdelar. Tyvärr så tror jag att de som har gjort skills där är otroligt duktiga programmerare. Kanske ingenjörer, lastbilschaufförer. Men den pedagogiska biten där, det saknas det. Fast det kanske bara jag som tycker så, eftersom jag jobbar som lärare och skidlärare och tränare. Och ja, alltid arbetat med att lära ut och hjälpa till i mitt liv. Så det är jättebra att du kan gå tillbaka. Kör du ut på kanterna, då får du en markering, sen går du ner i ditt liv. Och sen kan du titta på tillbakaspåling, exakt där körde jag fel. Men det är ingen som säger varför du gör det felet. När du ska backa, hur ska du göra? Direkt feedback. Du kan hålla på och sitta och lära dig fel, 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 fel. Så du kör 10 extra lektioner. Har du haft någon som sa till och hjälpt dig, så har du klarat det på 2. Så en... Ja, nu ramlar jag på, men de ska behöva någon form av mjuk lärande om... Digital lärare helt enkelt i programmet. Och körskolorna ska ta med seriöst att de kan erbjuda 5 minuter en lärare som står med och utvärderar vad du gör för fel. Och du kan få tips. Kostar ju pengar, men det är det värt. 5 minuter förklaring hur det går till med skills innan du börjar köra. 5 minuter tips hur ska jag tänka på när jag backar. Så det ligger både på körskolan och skills. Men nu är det ett år sedan jag gjorde det här, så kanske jag fixar till allt där, vad vet jag. Så min slut, jag har pratat på alldeles för länge, men min slutpoäng är, skills är bra. Ja, för de flesta. För alla, nej. Måste jag ha skills där? Nej. Kommer skills där hjälpa mig? Ja. Framförallt backningen. Och framförallt på släp. Det var typ allt. Så har ni andra uppfattningar om skills där? Ni kanske har jättebra uppfattning eller jättedåligt. Skriv gärna i kommentarerna. Tryck en tumme upp allt där. Så ha det bäst. Hej.